Where do you come from? From Sweden. Sweden, yes. Very good. I'll make you the beauty picture together. Come on. One, two, smile. Good one. Vi her fordi Tomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Ni är såna jäkla krafter. Är det safe? Ja, ja, ja. De vet vad de gör. Pappa! Pappa! Huset där är kontrollerat. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det är lugnt. Det är lugnt. It was quite shocking. Everyone is fine. I mean, they know what they're doing. He got so scared that he ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. We have some privacy. What do you want? Se ut av vinden slik at du kunne komme tilbake og grav dem opp. 1, 2, 3. Du gråter jo ikke for riktig. Nei, det kanskje jeg ikke gjør. Men du har lykke. Ebba, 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 kom. Jag undrar hur jag hade reagerat om du hade gjort så mot mig.